Hej och varmt välkommen till Bli starkare 1. Jag heter Maxim och i det här passet så gör jag det lite enklare upplägget och Elin kör lite tuffare. Vi kommer också visa flera varianter om man vill förenkla eller försvåra ytterligare. Du behöver en stol eller något liknande i den höjden som vi ska göra armhävningar mot, samt en liten handduk. Hela passet kommer ta cirka 20 minuter. Och vi börjar med övningen marsch med arm upp. Jobba diagonalt. Vänster knä och höger arm och sen omvänt. Kom ihåg att uppvärmningen är en förberedelse inför träningen. Så börja i lugnt tempo men alltid med stora rörelser för att aktivera större delar av kroppen. Vi fortsätter med jumping jacks. Jag går ut med ett ben i taget medan Elin hoppar in och ut. Målet är att bli varm och att få en ordentlig blodgenomströmning i kroppen. Det är viktigt att vi inte börjar med 100% och tar ut oss för mycket under uppvärmningen. Kom ihåg att du ska orka själva träningsdelen också. Vi byter till båltvist. Här vrider vi hela överkroppen så mycket vi kan åt båda sidorna. Glöm aldrig att du alltid utgår ifrån din egna förmåga och inte tävlar mot någon annan än dig själv. Nästa övning är dubbelpropellen. Vi snurrar först båda armarna framåt och vänder sedan bakåt när halva tiden har gått. Jag säger till i halvtid. Får du ont och känner smärta av någon övning så gör den på ett enklare, långsammare sätt eller hoppa över den. Och vänd. Vi fortsätter med väderkvarnen 2. Tänk dig att du är en stjärna genom hela övningen. Försök att få dig att sträcka ordentligt i sidan, ryggen och baksida lår. Försök att förbereda dig mentalt inför just det här träningspasset med tankar som jag kan, jag vill, jag orkar och jag är stark. Den näst sista övningen i uppvärmningen är rak benspark. Sparka med rakt ben så högt upp du kan och möt knä eller lår med motsatt sida hand. Nu ska vi ha börjat bli ordentligt varma i hela kroppen. Öka tempot lite om du fortfarande är kall. Eller dra ner på tempot om pulsen och andningen är alldeles för kraftig.
Vi avslutar uppvärmningen med böj fram, sträck bak. Försök att utmana din rörlighet genom att gå så långt ut i positionerna som just du klarar av. Låt det kännas i hela baksidan när du böjer dig ner och hela framsidan när du sträcker bak. Härligt jobbat! Drick en skvätt vatten om du känner dig törstig och förbered dig på 13,5 minut träning. Och de två första övningarna som vi ska växla mellan är benböj och enbent golvtouch. Sätt dig så djupt du kan och vänd sen tillbaka upp till stående. Elin kör en liten tuffare variant och aktiverar samtidigt sina armar uppåt. Gå redan nu in i din egna bubbla av fullt fokus. Andas! Tio sekunder kvar. Och vi växlar till enbent golvtouch. Böj dig framåt och nudda golvet och försök ha en så rak hållning i ryggen som du kan. Jag sätter i min fot för att återfå balansen i startpositionen medan Elin utmanar sin balans under hela övningen. Vi kör ett ben i taget. 10 sekunder kvar. Byt ben. Resan på 1000 mil börjar med ett steg. Ett litet steg. Så låt oss tillsammans börja den resan med ett steg. Eller fortsätt den om du redan startat. 10 sekunder till. Vi växlar tillbaka till benböjen. Nu är vi igång på riktigt. Utmana och justera ditt tempo, djup, svårighetsgrad hela tiden. Ibland känns det för tufft. Och då drar du ner på tempot. Ibland känns det för enkelt och då ökar du tempot. Tio sekunder kvar. Vi växlar till enbent golvtouch igen. Hitta din egna fina rytm. Snyggt jobbat! Tio sekunder kvar. Byt ben. Hitta och utmana balansen. Känn lekfullheten i träningen. Allt är på skoj. Kom igen! Vi är snart klara med runda 2. 10 sekunder kvar! Sista runda nu då. Tillbaka till benböjen. Nu ska det börja kännas i både framsida lår och rumpa. Det är stora muskelgrupper som jobbar och det gör att vi gör av med mycket energi. Häng i nu! Tio sekunder kvar. Snyggt! Vi växlar till enbent golvtouch. Gör ditt bästa. Det du sår nu kommer du få skörda senare.
Du är stark. Håll i några sekunder till bara. Fem, fyra, tre, två, ett. Och byt ben. Sista 30 sekunderna nu. Du har kraften och du har orken. Halvvägs. Kom ihåg att andas. Tio sekunder kvar. Sjukt bra jobbat. Kom ner på knä. De nästa två övningarna vi ska växla mellan är hälsande hunden och armhävningar. Vi kör igång med hälsande hunden. Sträck samtidigt bak höger ben och fram med vänster arm. Vänd tillbaka och ut igen. Vi kör en diagonal i taget. Tio sekunder kvar. Byt arm och ben. Den här övningen ska kännas i rumpan, baksida lår, rygg och axlar. Härligt! Sista 10 sekunderna innan vi växlar till armhävningar. Yes, då växlar vi. Jag står på knä och använder stolen för att göra övningen lite enklare. Elin gör armhävningarna på golvet på knä eller på tå för att utmana. Spänn magen och rumpan hela tiden. 10 sekunder kvar. Vi växlar tillbaka till runda två och hälsande hunden. Sträck bak höger ben och fram med vänster arm. Fram och tillbaka. Känn hur dina muskler aktiveras. 10 sekunder kvar. Byt diagonal. Fokusera på mållinjen och din personliga seger när du genomfört det du lovat dig själv att genomföra. Fem sekunder kvar innan armhävningar. Och växla. Bröstmusklerna arbetar. Armarna, axlarna och hela bålen är aktiverad. Vi har kommit längre än halva passet nu. Du har fortfarande krafter kvar. Du är stark. 10 sekunder kvar. Sista rundan nu. Hälsande hunden igen. Kom ihåg att andas. Diagonala rörelser. Kämpa på. Tio sekunder kvar. Byt arm och ben. Det här är din fight mot dig själv. Och du kommer att segra. Sudda ut. Jag kan inte. Jag orkar inte ur ditt vokabulär. Du kan. Och du orkar!
5, 4, 3, 2, 1 och växla till armhävningar. Utmana dig själv nu under sista rundan. Visa vem det är som bestämmer. Du har kontrollen och makten över dina beslut. Pusha dig själv de sista 10 sekunderna. Mycket bra. Vi fortsätter på golvet och de två sista övningarna är sittande magrotationer och höftlyft på sidan. Sitt på rumpan. Luta dig lite bakåt och spänn magen. Sjunk ihop med ryggen så att du får krumrygg. Jag roterar med händerna på bröstet och Elin nuddar golvet på varje sida. Fem sekunder kvar. Vi byter till sidohöftlyft och börjar med ena sidan. Jag har underarm och knä i golvet medan Elin utmanar på tå. Och vill du utmana ännu mer kan du köra på rak arm och tå. Spänn hela bålen och försök att lyfta upp höften så högt upp mot taket som du kan. Tio sekunder kvar. Vi byter sida. På underarm och på knä. Eller på rak arm och på tå. Du bestämmer. Höften ska så djupt ner mot golvet som möjligt. Och sen så högt upp på taket som du kan. Kom igen! Tio sekunder kvar. Vi växlar över till sittande magrotationer och andra rundan. Spänn magen under hela övningen. Försök att hitta kontakten. Andas och fokusera på den långsiktiga belöningen. Ett liv med mer energi och kraft. Sista 10 nu. Växla till sidohöftlyft. Höften går upp och ner. Det här är din fight mot dig själv och du kommer att segra. Ta i nu då! 10 sekunder kvar! Byt sida! Du är en ledare. En ledare över ditt liv. Du orkar! Pusha dig själv nu! Sista 10 sekunderna! Och sista rundan nu då! Tillbaka till magrotationer! Det här är sista gången du kör magrotationer för den här gången. Nu har du chansen att få ut allt. Häng i! Lite till bara! Sista 10 nu! Växla till sidohöftlyft. Du orkar. Jag tror på dig. Jag vet att du kommer lyckas. Jag vet att du kommer ta dig i mål. 10 sekunder kvar bara. Bit ihop!
och byt sida! Det är nu det gäller. Det är nu på slutspurten som det avgörs. Du är en vinnare! Håll ut! 5, 4, 3, 2, 1! Och du är i mål! Grymt jobbat! Imponerande insats! Vi avslutar med en kort nedvarvning och stretch. Brösta upp dig och knäpp händerna bakom ryggen. Använd den lilla handduken om du är för stel. Böj dig långsamt framåt så långt du kan och häng kvar i cirka 20 sekunder. Andas djupt. Otroligt bra jobbat igen. Jag är stolt över dig. Kom långsamt upp och sen ner på knä med ena benet framför det andra. Så vi sträcker ut höftböjan ordentligt. Luta dig åt sidan om du vill att vi ska sträcka mer. Byt ben. Sista övningen är barnets position. Kom ner på knä med armarna framför dig på golvet. Kom bak med rumpan. Var stolt över dig själv. Känn efter hur det känns i kroppen efter att du har kämpat och tagit dig igenom hela passet. Tack för att du ville vara med och träna med oss idag. Vi ser fram emot att träna ihop med dig snart igen. Kom ihåg att fylla på ordentligt med vatten nu efter träningen för att återställa vätskebalansen. Tack för idag!